Hej allihopa och välkomna till en ny serie på min kanal. Den heter Dogge Prank. Där idag jag ska pranka moster Johan. Att min telefon står här och filmar. Sen se, för nu ska hon komma där någonstans. Där kommer hon. Ja, nu ska jag gömma mig innan hon kommer. Hon kommer nu. Så. Filma! Prankade! Vi är så rädda, vi är så skrajsa. Ja, min första prankvideo på YouTube. Okej. Jag tänkte här innan ni skulle komma. Vi såg det ute vid dörren. Ja. Ja, det var... Pling! Jag lyckades. Ja, ni får kommentera vad jag ska pranka om nästa gång. Så gilla, kommentera, prenumerera och dela. Och se på linken, missar ni aldrig nästa video. Hej då!